God morgon och hjärtligt välkomna till Grötrapport säsong GCs 74:e avsnitt. Egentligen så vill jag alltid säga så. Jag vill säga Grötrapport säsong GCs 74:e avsnitt. Men jag glömmer alltid bort det. Jag glömmer alltid bort det. Jag säger säsong GC först. Så det blir alltid så här. Hej och välkomna till Grötrapport. Grötrapports 74:e avsnitt här i säsong GC. Ja, går väl nästan lika bra. Det är inte så jag vill ha det. Det är inte så jag vill ha det. Idag är jag ledig, så det betyder att jag ska mörda folk. Eller nej, vänta, jag ska äta korv. Anders sa att jag har en suspekt liten korv. Tycker ni den här korven är suspekt och liten? Kolla vad stor den är. Den är större än mitt huvud. Mycket personlighet i den. Men nu har jag stuckit kniven i den, så nu är den död. Yeah man, så jag har gött att vara ledig idag. Jag har ju halsfluss. Det gör ju ont fortfarande så fan, men man har ju typ vant sig vid det. Och jag har typ vant mig att vara sjuk och jobba också. Ja, man kör på, det är gött. Det är gött, det är fan gött. Ja, så fan, jag har ju kul ändå. Så idag har mina sysslor varit att dammsuga rummet och att pyssla lite. Jag satt upp lite kort på väggen. Ni kan inte se det nu, jag visar det en annan gång. För nu sitter jag i vardagsrummet. Det har jag inte gjort på länge, inte sedan Emily flyttade hit. För jag har tryckt mig att vara inne på mitt rum istället. Hittat ett nice ställe för min dator som är mycket bekvämare att använda på rummet till exempel. Nu så har jag kopplat in den i tvn där bakom er. Ja, kolla bakom mig. Ser du tvn? Ser du inte tvn? Det kan bero på att det är en värld i vägen mellan dig och mig. Men om du kollar tillräckligt långt bakåt så kommer du se mig sittandes i ett vardagsrum med en tv. I natt så hade jag en väldigt lång dröm. Ja, den var så weird. Jo! Jag var så jävla stöd. En kille, någon lurade mig i att vi skulle ut på gatorna och vara gangsters. Så han gav mig en kniv. Och så sa han, okej, vi kommer inte behöva använda den här. Och det är lugnt. Så visade han att han hade en pistol också. Men det här kommer vi inte behöva använda. Och så kom jag in på ett café. Och jag bara, okej. Jag förstår att det här var någon sorts rollspel. Alltså så här, det var många involverade. Och det var liksom inget på riktigt. För han visade också pistolen att den var på låtsas. Så vi kom ut på café och så hängde vi där en stund. Så kom det fram någon och började mycket gräl. Och då så råkade han tappa ut sin pistol. Och så hade han sagt något sånt här, men oj. Alltså jag vill inte bråka, kolla, jag har inte ens något vapen. Och så råkade han missa sin pistol. Och då blev han skitförbannad, tog upp pistolen, kolla här. Tog han pistolen och räddade den och så sköt han i taket och i golvet. Och jag bara, shit, det var en riktig pistol. Och det här var inget rollspel liksom. Men den andra killen verkar lika chockad som jag. Han verkar fortfarande inne till det här skulle vara ett rollspel. Och det här utvecklade sig som fasen i alla fall. Och det slutade med att polisen behövde min hjälp och gav mig en skyddsväst. Eftersom jag tydligen hade fått vissa kontakter och så skulle jag infiltrera en byggnad. Och jag smög runt och det var liksom, alltså det var en ganska lång dröm med hur jag gick runt byggnaderna och så här, skulle smyga mig upp och skjuta någon. Men då såg han mig först och så sköt han mig. Men det kom inga kulor, för han hade bara lösa skott. Och då visade sig att bryt, var på låtsas alltihopa. Så hade de filmat mig från massa olika vinklar och filmat och så här kollat mina uttryck och hur jag funkade. Och det visade att det var Fares, eller fan heter han, Josef Fares, som hade gjort den här, som hade filmat mig i smyg för att han ville se mina uttryck. Så han var sugen på att eventuellt använda mig i en film. Men så blev det inte riktigt, utan istället sa han att han
Det var som att det var sån här exklusiv rekommendation från honom att jag fick börja på teaterhögskolan. Men jag fattade fortfarande inte om jag fortfarande skulle börja behöva göra alla prov. Ja, jag vet inte. Skulle jag fortfarande behöva göra alla prov så vet jag inte vad allting skulle gjort för skillnad. Men ja, det var jävligt skumt och jag blev jävligt lurad. Men det kändes jävligt privilegierat att sluta filmen. Så jag var lite ut av drömmen. Så jag var lite besviken då över att vakna och visa att det var på fake. På låtsas sätt. Yes man, that's what's up. Anyway, nu ska jag äta min suspekta korv. Ja, den är fortfarande död. Och sen ska jag titta här och gamea. Och sen sova resten av dagen. Så ska jag have a nice. Sen ska jag vara frisk imorgon. Peace out yo. Take hand about yourself.